Nu fucking kör vi. Nu ska det packas. Tjena på er och välkomna tillbaka till mig och min kanal och en ny video. Idag sitter jag här med inget mindre än två stora resväskor. För att jag ska packa. Om ni följer mig på Instagram så vet ni redan att jag och Moa ska upp språkresa tillsammans. Och vi ska ju åka till inget mindre ställe än Paris. Och det här innebär ju, som ni förstår, att jag har två veckor fyllda av utklädnad. Jag ska klä upp mig så fint på den här resan. Och jag ser så mycket fram emot att besöka alla så coola ställen som finns i Paris. Det är helt sjukt att vi ska åka dit. Hela den här resan gör vi då båda i samarbete med EF, som är världsledande inom utbildning. Ni förstår ju hur tryggt det här känns. Vi hade inte kunnat åka med ett bättre företag. De vet precis vad som krävs för en lyckad tid utomlands. Och jag har ingen aning, så det är perfekt för oss och det känns så tryggt. Det är ju precis så det är när man ska iväg på sin språkresa. Jag har ingen aning, men de är proffs. Så det känns supertryggt och skönt och bra. Och det kommer bli så kul! Jag vill ju självklart att ni ska få hänga med på hela resan, så därför tänkte jag idag att vi ska börja packa lite tillsammans. Eller ja, lite och lite. Jag har då köpt till en extra väska för att jag gillar att komma bort mig själv med att inte behöva välja när jag ska packa. Det är verkligen det tryggaste och bästa jag vet. Jag tänker att jag börjar packa lite kjolar som jag håller med mig, bland annat den här stickade kjolen. Jag älskar stickade kjolar och det är så trevligt, för det kommer ju vara varmt nu i Paris när vi åker. Kan ni tänka er någonting bättre än att åka med sin bästa vän på en resa och dessutom lära sig någonting? Det är så coolt. Vi ska då plugga franska. Men jag kan ju också säga att franska är absolut inte det enda språket som EF erbjuder, utan de erbjuder 10 olika språk på 50 olika destinationer. Så det finns mycket att välja mellan om man nu inte skulle vilja lära sig franska, eller skulle vilja åka någon annanstans. Hur fin är inte den här? Alltså jag älskar den här så mycket. Jag vet att vissa av er säkert kommer att tycka att den är jättetantig och ful, men jag älskar den. Den och typ en vit skjorta och ett par balletskor. Jättefint. Vi åker ju då i 2 veckor, men det som är så himla smidigt med just EF är att man kan välja utifrån man vill plugga 2 veckor eller om man vill plugga ett helt år. Så det väljer man helt själv och det är kursstart varje måndag. Så om du vill börja plugga om 2 veckor eller om du vill börja plugga om 3 månader, det spelar ingen roll. Och det är också jätteskönt för att alla EF-skolor är CSN-berättigade, så att man behöver inte vara miljonär för att lära sig ett nytt språk. Det kan både vara rimligt prismässigt och framförallt jäkligt roligt. Jag tycker det är så synd att man har någon slags negativ bild av att det måste vara tråkigt att plugga. Och en sån här sak är verkligen inte tråkigt. Jag menar, det här är det roligaste sättet man kan lära sig ett språk på. Och typ det rimligaste sättet, för att varför skulle man vilja sitta i ett klassrum här hemma och lära sig när man kan gå ut i riktiga livet och faktiskt behöva använda och höra och lyssna och testa och pröva allting. Det är helt otroligt. Fantastiskt strålande koncept. Någonting som också är fantastiskt strålande är att man kan börja använda stickade kjolar. För er som har följt mig länge så vet ni hur mycket jag älskar stickade kjolar. Det är verkligen mitt go-to-plagg. På våren och hösten och sommaren och alltid. Förutom på vintern, det är så trevligt. Någonting som jag också tar med mig flera utav är långkjolar. Dels den här marinblåa som är så fin. Och sen en svart som har slits i bak. Som ser ut så. Och sen självklart ska jag också ta med mig en lång svart utan slits i bak. Den här är faktiskt väldigt trevlig för den är typ som en innerkjol. Inuti. Så att man, det är liksom dubbeltyg typ över öven, alltså ner hit. Jag hittade det här företaget på Instagram, det heter Liats. Det är också jättenajt för man kan beställa den här kjolen i olika längder. Alltså om man är längre så kan man ta en tavla och om man är kortare kan man ta en kortare. Eller varför skulle man göra tvärtom? Asdum sak att förklara. Alltså det finns så många ställen jag hade kunnat tänka mig att åka och plugga på. Tänk på att plugga i typ New York. Eller åka till ett varmt ställe. Tänk åka till Barcelona till exempel en sommar och lära sig spanska. Fy fan vad trevligt. Ni vet ju hur mycket jag älskar att resa. Men det var ett tag sedan jag packade nu så att jag känner mig lite off my game. Så jag kommer säkert fippla lite i packningen efter att jag filmat. Och jag tänker att jag ska lägga allting i plastpåsar och ni vet sånt här skit som man inte gör på film. Det hade ju varit förjävligt om jag skulle börja prassla er i öronen med plastpåsar. Jag ser verkligen framför mig hur vi sitter på typ en uteservering efter skolan. Dricker varsin kaffe, inte för att vi dricker kaffe men ni förstår viben. Dricker varsin kanske chai latte. Sitter med solglasögon och småpluggar lite i solen. Fy fan vad trevligt! Alltså kan ni förstå? Det är ju också så trevligt att försöka sig smart. Men det är också perfekt för att man behöver inte ha några förkunskaper för att åka. Uppenbarligen i och med att jag kan åka. Jag kan ju då 0 franska. Verkligen 0. Så det här blir jättekul. Alltså det känns verkligen som en utmaning för mig själv också. För att det var väldigt länge sedan som jag befann mig i de situationerna där jag skulle lära mig ett nytt språk på det sättet. Och ni vet, prata inför andra och ni vet, bara träna på uttal och allting. Det är inga situationer man är i vardagen. Men speciellt inte i och med att jag gick så stor del av gymnasiet på distans. Här är mina nya solglasögon förresten. Alltså de är så fina att jag dör. De är från Colleen Eyewear från Elin Marns kollektion. Hon är helt otrolig, hon har släppt så mycket fina grejer för en koder också. Jag har faktiskt inte sett hur jag ser ut i dem än. Så jag kanske ser ut som världens tönt. Men jag hoppas inte det.
Kan du bara tänka dig att man kan ha det typ efter skolan? Alltså här i Sverige går man absolut inte med en middag efter skolan. Men det kommer jag absolut göra. Packningsmässigt så tänker jag att jag ska ta med mig kjolar och sen bara basic toppar som går att ha till allt. Och sen fina klänningar. Alltså jag är så taggad på att gå på typ museum. Förstår ni min vibe? Alltså, jag vet inte om jag vanligtvis brukar give off the vibe så att jag är museumtjej. Men jag har fått upp så mycket roliga ställen jag vill besöka och gå till. Min For You på TikTok har ju förstått att vi ska åka till Paris. Så att det är det enda jag blir matad med på min For You just nu. Det är bara Paris, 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 Paris. Det är lite oklart hur varmt det kommer vara, men jag tänker att jag ska ta med mig ett par shorts också. För det kan vara väldigt bekvämt att ha om det blir väldigt varmt. Sen var jag hemma hos mormor i veckan och då fick jag med mig den här scarfen. Alltså hur fin! Hon hade rensat ut sin garderob och frågade utifall det var någonting vi ville ha. Alltså hon är alltid jättegullig och skulle ge min syster och mig massa saker. Fast hon verkligen inte behöver det. Men hon vill att hennes kläder ska upp på äventyr och det tycker jag är så gulligt. Så nu ska jag ta med mig mormors scarf och mormors jeansskjorta som jag fick. Och låta dem se Paris. Tänk att de här har legat i hennes garderob i hur många år som helst och nu ska de ut och resa. Så det tycker jag är jättegulligt på något sätt. Jag förstår ju att kläder inte lever, men jag tycker ändå att de gör det lite på ett sätt. Här har vi då topparna som jag tänkte med. Först det här linnet som ni alltid frågar jättemycket om. Det här är från Chiquelle. Jag har alltid det här när jag reser. Jag tycker det här är så perfekt att sova i och bara ha på sig. Jag älskar det. Det är dock typ 3 år gammalt nu. Jag har ju även ett sånt i rosa som ni alltid frågar om. Men då vet ni, det är från Chiquelle. Så ni kan kanske leta typ selfie eller pick eller någonting. Sen bara en vanlig svart t-shirt. Den här är faktiskt från Edblad. Mitt svarta, inte minst min linne. Och sen även mitt vita ska jag med mig. Men det är i tvätten. Nej, hallå? Tvärtom, ni fattar. Mitt svarta linne med tjocka band. Ett vitt litet linne med spetskant. Det här tycker jag är så nice. För det går att styla till jättemycket olika saker. Alltså man kan ha undertröja, under en skjorta uppknäppt. Och ja, det är en specifik outfit som jag tänkte jag måste nästan visa. Jag ser framför mig hur vi är på någon jättevacker plats. Alltså något museum eller ni vet något coolt. Lite artsy istället. Och då kommer jag ha på mig det här linnet. Dessa skorna som jag för övrigt älskar. Jag är ju så glad att mina skor är tillbaka i trend. Jag lever ju där för det. Och sen ovanpå linnet den här second hand och Molly tröjan. Och sen ett par jeans till det. Alltså förstår ni hur fint? Kanske en klämma i håret beroende på vibe. Det är lite kul för jag har ju aldrig varit i Paris. Men jag har gjort upp en sån bild i mitt huvud av vad det är och vad som kommer erbjuda oss. Jag har egentligen ingen aning. Alltså jag har egentligen ingen aning. Jag kommer nog vika allting lite finare sen efter jag filmat. Om jag ska vara ärlig. De här topparna känns också jättemycket Paris. Alltså den är så och sen har den en scarf. Väldigt taggad på de här topparna. Jag har den i vitt men jag har också den i svart. Och den här är så taggad på att ha med min kjol. Här är den. Alltså den här är så fin. Den kanske inte ser så mycket ut för världen så här. Men den är verkligen helt otrolig. Alltså den sitter så jäkla bra och den är så lång. Älskar den. Den är från Nelly. Även den här med min klassiker, min inte minst min tröja. Men jag måste säga att de tröjorna är jättesmidiga att resa med. För att de går så snabbt att tvätta i och med att det är så här tunn kashmir. Så tar det en timme för dem att torka efter att man har handtvättat dem i handfatet. Och det är ju jäkligt smidigt. Det finns dock tvättmaskin där vi ska bo. Men ni vet, ibland vill man bara handtvätta. Det är också jäkligt smidigt med för att alltid när man bokar en resa så ingår det boende. Men sen kan man välja utifrån om man vill bo i värdfamilj som då ingår eller om man vill bo i studiehem, studenthem. Det kommer vi göra. Även de här tröjorna är ett måste. Det är mina t-shirt från Inti. Jag ska även ta med en sån här i vitt, men den är i tvätten. Jag tvättade imorgon. Jag lovar att jag ska sluta tjata om det nu. Mitt weight är inne. Och sen så är det bara scarfen till tröjan. Men den här går jag till massa annat också. I och med att jag tänker packa med mig ballerinaskor så ska jag självklart ta med mig lite ballerinaskors strumpor. Jag köpte faktiskt de här nu på Lindex. Och de har fått blisterhår på sig fast att han inte ens har varit här. Först så köpte jag 6 stycken sådana här vanliga och sen så köpte jag faktiskt ett par som var spett. Det var 3 för 2 och jag tänkte att de här var lite roliga. Jag tänkte att de kan vara snygga typ om de sticker upp i skorna som de gör ibland, ni vet. Mer på skofronten så ska jag ta med mig de här helt otroliga skorna. De här är så fina så jag vet inte vad. Alltså de här tillsammans med den här svarta långa satinkjolen så att de bara sticker fram lite i tårna där nere. Kan ni tänka er hur fint? Alltså det här är verkligen en av mina favoritfits. Alltså jag tycker att det är så gulligt och fint. Och det passar ju också verkligen till middag men kjolen går ju också att styla på dagen. Men jag har bara ett par sneakers till eller något. Som sagt, jag älskar ballerinaskor så att de här svarta med fikande tå och de här svarta med vit tå ska också med. För er som har sett min Collective House så vet ni att jag fick hem de här helt otroliga skorna ifrån Steamadden. Så de här måste jag självklart med. De är väldigt höga så att jag kommer nog vara längre än varenda man i hela Paris. Men det gör inget. För att det är Queen of Webs. De här är så fina. Ah! Ni vet, jag har typ inte förstått att det här ska hända. Så jag har kanske inte riktigt. Jag förstår det här men jag har inte tagit in det
i hjärtat. Förstår ni? Nu börjar det låta lite skummare. Eftersom att vi planerar att gå ganska mycket och vara med på aktiviteter och hitta på saker och se mycket, så tar jag även med mig dessa skorna, för att de här vet jag att jag orkar gå jättelång tid. Och sen tänker jag även att jag ska ta med mig träningskläder, för att jag kommer nog vilja springa där. Men, gissa. Jajamän, alla mina träningskläder är i tvätten, det är rätt gissat. Så det blir jag packa ner imorgon. Det är ju väldigt skönt att vi åker med EF, att de anordnar aktiviteter och har saker som man bara kan anmäla sig. De har en jättesmidig app. Så det är bara att gå in i appen och sen så kan du vara med på vilken aktivitet du vill. Sen blir det dessa klackarna och dessa klackarna. De här är ju verkligen så mycket jag. Väldigt mycket skor, jag vet. Jag ska väga den här väskan och se så att alla skor får åka med. Annars är det det som åker ut först, för skor väger väldigt mycket. Även dessa ska med, men de tänker jag att jag ska åka i. Så de ligger här, så de ligger. Planen är att jag ska flyga upp till Stockholm först och möta upp Moa, och sen flyger vi tillsammans ifrån Stockholm, för att Moa är så flygrädd. Och jag har ju själv varit det, så att jag vet hur jobbigt det kan kännas. Nu har det gått över för mig, men när jag hade det som jobbigast så hade jag verkligen uppskattat om någon åkte med mig och flög med mig. Så det kommer jag självklart göra för Moa. Så planen från Stockholm går på eftermiddagen, men det fanns ingen plan som matchade exakt. Så jag kommer att sitta på Arlanda i flera timmar och dö tid. Men det var det. Så att jag ska åka hem från klockan 4. Men det är resevarv, herregud, det är kul. Nu börjar det bli lite tomt här på golvet, men ni får inte tro att jag är klar. Alltså jag har en hel klädställning här med massa kläder, det ska vi se. Men först ska jag packa ner väskor. Det blir den här, min lilla bebis, och även den här, för att jag tänker att man kanske vill ha en lite större väska som jag kan ha till skolan. Ingen aning om jag tänker rätt, men jag misstänker det. Och sen självklart min lilla bebis. Och sen sist men inte minst på golvet då, så har jag två väldigt viktiga saker. Fashion tape och nipple covers. Det här reser jag aldrig utan. Just det, jag tänkte självklart packa ner underkläder. Herregud. Men det gör jag inte på film. För jag tänker att ni ska ge fan i vad jag har på mig. Nej, men lite så. Vi får plats med rätt mycket mer i den här väskan. Så jag tänker att alla mitt smink åker ner här. Och även mina borstar. Låt oss gå in på väska nummer 2. Här ser ni exakt vad jag menade. Herregud, vad jag vill ta med mig. Mycket saker. Jag tänker att vi kan börja med klänningarna som jag vill ta med mig. Och jag har så mycket fina klänningar att det faktiskt är helt otroligt. Jag måste visa den här, jag tror inte ni har sett den innan. Alltså den här är helt fantastisk. Den är från H&M faktiskt. Och den ser bara ut så här, som så har en öppen rygg. Med knyter i bak. Alltså den är så vacker. Även den här från NKD. De här har ni sett ganska mycket. Den och den här som jag frontade tillsammans med NKD. Alltså de är helt otroliga. Helt otroliga, även den här är helt otroliga. Och sen den här som är från H&M alltså. Jag hoppas verkligen att det kommer vara varmt. Men i och med att det är lite oklart hur varmt det kommer vara, så kommer jag även ta med mig lite koftor och sådär. Och då tänker jag först den här som också är från Oddmoney. Älskar den så mycket. Och sen den här vita koftan som jag tycker om jättemycket, men jag har aldrig använt den. Alltså den har prislappen kvar. Och jag tänker att använda den inte nu. Då får den åka ut. Med huvudet före. Men jag tror att jag kommer använda den väldigt mycket. Jag har stor förhoppning. För jag tycker om den väldigt mycket, men jag tar bara aldrig tummen ur röven. Ni vet. Man har alltid ett sånt plagg som man tycker om, men sen i praktiken så har man lite svårt för varandra. En till liten kofta och sen tre stycken tröjor. En beige, en blå. Den här svarta tänker jag kanske att jag ska åka i, eller om jag åker i min Balmeritin hoodie. Den här. Jag har faktiskt inte riktigt bestämt mig. Eftersom att det finns så himla mycket att välja mellan och att åka till. Det finns ju som sagt väldigt många destinationer. Så kommer jag lägga en liten länk i min beskrivning. Och när ni klickar på den så kommer ni kunna beställa hem en gratis broschyr från EF. Med mer info om allt. Så att man kan läsa sig in och fördjupa sig och känna sig trygg och ta reda på mer. Så det är verkligen ett tips. Och det är som sagt helt gratis. Det är bara att klicka på länken. Den här tänker jag att jag har svårt att ha med sig utifrån det regnar. Det är ju en frenchcoat, men den är ju i läder. Eller fake. Så den fungerar lite som en regnjacka också. Så den tänker jag att jag ska ta med mig. Någonting som absolut inte fungerar i regn, det är mina mocky boots. Och därför använder jag dem aldrig hemma i Stockholm. Hallå? Hemma i Göteborg. Ja, ni vet. Jag vet snabbt själv var jag bor. Och de här är så himla snygga. Alltså jag älskar de här jättemycket. Men de får inte tillräckligt mycket uppmärksamhet. Och de har absolut inte blivit använda till mycket. Bara för att jag är så rädd om dem med vädret. Så nu tänker jag att det är ett perfekt tillfälle att ta med sig dem. Så att de får ut på stan lite. Sen så har jag lite toppar. Superfärgglada. Den här hittade jag faktiskt i mammas garderob. Det var jätterandom. Och så alltså bara en helt vanlig tisha som är från Flash. Jag hade själv aldrig gått in där. Men jag hittade den och tyckte den var fin. Så att den frågade om jag fick ta av. Så det var snällt. Ett litet linne. Och sen självklart min Skims-klänning. Över till väldigt, väldigt, väldigt viktiga saker.
Och det är ju då självklart mina hårprodukter. Alltså de här åker jag ingenstans utan. Och här i har jag då, kanske inte så snygga, men väldigt praktiska travel sizes utav allting. Så det här ska jag packa ner i plastpåsar. Och här i har jag också massa såna här påsar som jag alltid snor när jag flyger. Så att det är enkelt att ha när man ska packa lite handbagage. För att ett sånt ska jag faktiskt också ha. Det är ju någonting som man kanske inte tänker så mycket på. Att vi som är så skumma och håller på med YouTube och sånt här, att vi har ju med oss en jäkla massa elektronikgrejer. Alltså det är sladdar och det är minneskort och det är adaptrar och dator och hörlurar, extra hörlurar, alltså ni vet, allt. Så det är det enda som kommer få plats i den här väskan och kanske ett kläder och en tröja. Men en väldigt viktig sak jag har med mig, solskydd till håret. Så har ni inte det så måste ni köpa, det är så mycket billigare än att köpa ett nytt frisörbesök och touch-up färgen. Och det är jätteenkelt, du sprider bara i den och så skyddar den, dels för att håret ska bli slitet av solen, men också färgen i håret. Sen självklart the star of the show så ska jag ta med mig min Dyson. Alltså jag åker ingenstans utan den här. Jag åker inte ens ut till Mimmi utan den här. Nu tror jag bara att jag vill ta med mig ett par mjukisbyxor, ett par blåa jeans och ett par gråa jeans. Och sen tror jag att jag är klar. Okej, förutom det jag sa så ska jag ta med mig det här också. Det här är sista jag lovar. Det är den här jeanskjolen som är skitsnygg som jag också visat i min kollektivall. Den här västen som är från Josefine Hoyes kollektion för NKD. Och sen den här klänningen som jag också älskar. Om man nu får säga så med ett plagg man hade sagt själv. Oj, ja. Och sen den här toppen. De här galgarna är inte så himla stabila, men de är väldigt praktiska för man får in väldigt mycket garderoben för de tar så lite plats. Men de gör så här ibland när de inte orkar mer. Jag hoppas verkligen att ni är minst lika taggade på det här som jag och Moa är. Alltså det här kommer bli livets resa. Så tänk hur mycket minnen jag och Moa kommer skapa tillsammans. Det är ju verkligen det man gör när man åker på resa med vänner. Man skapar så mycket minnen som man har resten av livet. Man minns inte en vanlig dag hemma, men man minns ju typ alltid varenda dag på en resa. Det här kommer bli otroligt. Och ni kommer självklart få hänga med, jag kommer blogga därifrån och hon kommer också blogga därifrån. Och väldigt viktigt nu, glöm inte att kika i beskrivningen och klicka på länken utifrån ni vill beställa hem en gratis broschyr. Och sen rekommenderar jag verkligen att gå in och följa mig på Instagram och kolla koll. För det kommer komma ut en väldigt, väldigt rolig tävling. Som ni inte vill missa. Det kan jag lova. Tack för att ni tittade på den här videon hörni. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och ta hand om varandra, så här ses nästa video. Puss.